Visste du att fotbollen i Östergötland aktiverar närmare 4 000 ledare och över 20 000 spelare varje år? Och att varje krona som satsas inom fotbollen ger 10-fall tillbaka i sociala värden? Kanske är du själv en av alla lirare, ledare, funktionärer, domare eller föräldrar som tillsammans gör vår idrott till vad den är idag. För många handlar fotboll om mål, prestation, resultat och att lyckas på plan. Men för oss handlar det om mycket mer än så. Tyvärr är det många som väljer att sluta från tonåren uppåt. Det kan handla om att man inser att man aldrig kommer att bli proffs, att träningarna är för många, för långsamma, ledarna är för krävande eller intensiva, eller att annat i livet lockar. Samtidigt dras föreningarna med stora utmaningar i att hitta ledare, eldsjälar och föräldrar som tycker det är värt tiden det faktiskt tar. I vårt samhälle med allt högre tempo är det mer och mer som konkurrerar om vår tid, där idrotten inte alltid är en naturlig del av vardagen. Men vad händer om vi tänker på vad fotbollen faktiskt kan göra för skillnad i våra liv, som när vi hittar en kompis för livet? Lär oss saker bortom sporten. Lär oss vad som är rätt och fel. När vi känner en samhörighet som ingen annanstans. Eller när vi får tid tillsammans som vi inte trodde vi hade. Det är klart att känslan av att vinna, göra det där första målet eller att sträva efter att bli bäst alltid kommer vara en del av sporten. Men det är när vi lyfter blicken bortom det som vi också inser att fotbollen kan vara så mycket mer. Vi kallar det fotboll för livet.